Så vågfunktionen vi kommer använda oss av är C lika med E uppe till I av kx minus omega t. Värt att notera är att I är lika med roten ur minus 1. Det är alltså ett imaginärt tal. Och det finns en matematisk formering som säger att C är lika med E upp till I. Alfa x är lika med cosinus alfa x plus i sinus alfa x. Och detta ser vi väldigt tydligt då, att detta är en vågfunktion. Både för att sinus vågor, de oscillerar, de svänger, och så har vi cosinus vågor. Cosinus vågor svänger mellan minus 1 och plus 1. Vill du ha ett annat amplitud så kan du sätta ett amplitud före här. Sätta den här i en parentes. Och sätta ett amplitud före. Så kan du få mer än plus 1. Vi kommer börja med att titta på den här delen av vågfunktionen som är cosinus kx. Där k är lika med 2 pi över lambda. Och lambda, det är helt enkelt avståndet för två amplitudmaximum. Så detta är då lambdan. Avståndet mellan de här två vågtopparna. Så vi kommer då kunna sätta in k i den formen. Så vi får cosinus av 2 pi x över lambda. Och om vi ser att lambda är lika med x så kommer du helt enkelt få cosinus av 2 pi, vilket är lika med 1. Så en vågen kommer att oscillera eller svänga i dimensioner av 2 pi. Så 4 pi, 6 pi och så vidare. Den andra delen av den här vågfunktionen var cosinus kx minus omega t. Så vi vet att den här vågen kommer att ha sitt maximala amplitud när kx minus omega t är lika med 0. För när den här termen är lika med 0, då är cosinus 0 av 0. Är lika med 1. Vilket betyder att cosinusvågen har nått sitt maximala amplitud som alltid kommer att vara 1. Så om den här termen, kx minus omega t är lika med 0, då kan vi skriva om det som x genom t är lika med omega genom k. Och vi vet att x det är sträcka och t är tid. Och sträcka genom tid är samma sak som hastighet. V. Men vi vet då att omega genom k är lika med hastighet. Men vi kan beskriva omega lite mer. Omega, det är hastighet uttryckt i radianer. Så omega är lika med 2 pi multiplicerat med frekvensen. Sen k, som vi sa innan, är lika med 2 pi över lambda. Så nu kan vi skriva om det här ju. Omega genom t. Omega genom k, förlåt. Så vi har då 2 omega 2 pf genom 2 pi lambda. Och det är då samma sak som 2 pi f lambda genom 2 pi. Och detta är samma sak som f x, vilket är samma sak som hastigheten. Så frekvensen multiplicerat med distansen eller sträckan är ju såklart hastigheten. För frekvensen är antalet gånger vågen passerar en given punkt. Så vid den här punkten, så antalet gånger vågen passerar den här punkten på en sekund, det är din frekvens.
Men vi kan fortsätta på vad k är. För vi sa ju innan att k är lika med 2pi över lambda. Lambda. Men som ofta är känt så vet vi också att lambda är lika med Plancks konstant genom momentum. Det Plancks konstant är ett väldigt litet nummer. Det är 6,6 någonting gånger 10 upp till minus 34. Så det är en väldigt liten konstant. Bland annat är det den enheten som ljus kommer i. För ljus kommer paket av sig själv. Paket av fotoner om du så vill kalla det. Så vi kan skriva om då vad k är. K är då samma sak som 2pi multiplicerat med momentum dividerat med Plancks konstant. Och detta blir då p genom Plancks konstant med streck. Och Plancks konstant med streck, det är en ny form av Plancks konstant. Ofta kallas Dirac's konstanten. Det är Plancks reducerade konstant som du får genom att dividera med 2pi. Så vi får nu att k är en direkt bestämmelse för momentum i en våg. För detta betyder ju då att momentum är samma sak som Plancks konstant med streck multiplicerat med k. Så k är ett direkt mätbar term för att få momentum och då våglängden i partikeln. Så som vi sa innan så har vi C i lika med E uppe till I av KX minus omega T. Så vi vet att K är lika med 2pi lambda i lika med Planck, momentum dividerat med Plancks reducerade konstant. Och då får vi både våglängd och momentum. Så som ni ser. Både våglängd och momentum. Sen så har vi också omega. Den är 2pi-frekvensen. Det ger ju oss då frekvensen för det vi försöker observera, vågen. Och sen har vi ju såklart omega k. Vilket ger oss hastigheten. Så med den här vågfunktionen så får du allting du behöver. För att känna, får du allting du kan känna till om partikeln i princip. Du får position, frekvens, lambda och hastighet. Tack för att du lyssnade. Vi ses i nästa video.